Tjenixen, 11:05, jag ska blåsa ut ljusen här. Det är adventsljusen. Vanliga klotljus med motiv på. Så. Nice. Jag hade svårt för att sova i natt. Jag vet inte varför. Kommer inte riktigt till jo. Bara så allmänt. Jag duschade sent. Det blev... jag la mig i soffan för att vila efter jag kom hem. Nej, det gjorde jag inte alls. När jag var hos tandläkaren, just det. Nu blandar jag ihop på dagarna här. Men i alla fall så... jag la mig ner i soffan, men jag kom aldrig upp ur soffan. Så jag låg där hur länge som helst. Jag åt jättesen middag. Jättesen. Jag åt 7. Och jag brukar ju vara avätan runt vid 5. Så det... jag tycker det är sent att äta vid den tiden. Men jag kände inte mig hungrig. Jag hade inget mod. Och, nej. Då stontar jag. Nej, det går inte. Tända med min ena tå. Med inneskorna. Jag har diskat nu ett tag. Det var tänkt att jag skulle hoppa in i duschen, men jag känner liksom att jag orkar inte det just nu. Jag vet inte hur jag mår idag. Alltså jag vet inte hur jag mår idag. Jag har ingen hjärnans aning. Men jag är nu lite stressad invärtes. För att, som sagt, nu ska jag börja snart jobba. Nu, men på onsdag. Och jag har varit hemma i månad och lite till. Och det har gått så fort. Julafton är över, nyårsafton är över. Och liksom var... jag var hemma i 2-3 veckor innan veckan till julafton. Och alltså liksom bara, vad hände? Vad hände? Alltså seriöst, vad hände? Vad tog det? Varför går tiden så snabbt? Liksom, jag förstår inte. Alltså seriöst, jag gör faktiskt inte det. Men i alla fall, gud. Jag känner inte av någonting med tanden. Alltså jag måste uppdatera er med det. Jag känner ingenting av med tanden. Det är så jäkla skönt. Det enda det är att jag stör mig som fasiken på. Det är den här lagningen han har satt i. Det är en sån som skulle... forma sig efter tanden där nere. Och jag har inte tryckt tillräckligt mycket jämte till situationen, så den har blivit dökonstig. Det känns jätteobehagligt. Jag kan inte, vågar inte tugga alls på den sidan. Om det är så att nu med macka till exempel, när jag har ätit, alltså liksom jag är alltså den kommer inte lossna nu, den här lagningen. För jag äter inte så jättehårda grejer. Det sa han också. Äter inte hårda grejer. Så om det är så att jag ska ha morot, så måste jag antingen koka den, steka den mjuk eller riva den. Så jag kan liksom morotstavar för att vara jädrans försiktig med. Så fall. Men nötter definitivt inte. Och dessutom kan jag inte äta nötter. Han vet ju inte att jag är nötallergiker. Och det sa jag inte heller. Men som sagt, det har inte han med att göra. Men ja. Och ja, nej, det är jätteskönt verkligen. Alltså så jädrans skönt. Att. Att den inte känns. Alltså det var nu mitt största skräckscenario. Jag har känt av att jag är öm i tandköttet. Men det är ju inte jättekonstigt i och med att han har varit och pillat där. Han har ju stuckit mig där med sprutor och så här. Men jag har inte behövt ta huvudvärkstabletter. Jag glömde helt och hållet igår. Jag har inte behövt ta någonting i natt. Men jag kanske har varit lite så att... nu vet jag om att jag ska börja jobba. Jag har tandproblem. Alltså en tandsituation som gör att jag inte är helt 100. Men liksom. Ja.
Och jag är lite, alltså jag blir så irriterad. Så jävlas irriterad när det gäller den här corona-situationen. Att jag är ju bestämt mig för att börja träna nu i... nästa månad. Kommer inte ihåg vad den heter. Snacka om att vara trög i huvudet. Men jag vet inte om jag måste backa tillbaka och börja träna hemma igen. Alltså jag struntar i vilket var jag kommer igång med träningen. Sen struntar jag som sagt i vilket var jag tränar någonstans. Jag får träna hemma, jag får stretcha hemma. Men jag får inte den här styrkan. Men den här pandemin, den har ju verkligen dragit ut på det. Det är inte bara jag som stör mig, det är inte jag som blir irriterad. Jag är inte ensam om det här, att man blir irriterad på grund av situation i olika situationer. Men jag vill bara våga börja träna på gymmet. För att jag tycker det är skönare. Deras crosstrainer är mycket skönare. Ska jag ändå behöva köpa mig en ny crosstrainer? Eller vad? Jag håller ju koll lite på med min inkomst. Jämte till situation. För jag känner lite så att det är bra med pengar. Det ska jag inte sticka under stolen med. Men det jag har sparat omedvetet. Så det jag har inte sparat någonting till något seriöst. Jag har ju sparat, det har ju blivit att det blivit sparande till pensionen automatiskt. På grund av situation. Ja, skitsamma. Jag är rädd att de ser de pengarna och då får jag mindre pengar för att det ska vara plus minus noll på det kontot. Och då blir jag lite så girig. Då vill jag ju spara dem någon annanstans som inte ser de här pengarna. För vad jag fattar det som så ser Försäkringskassan bara det stora kontot. Inte de andra små kontorna jag har utöver. Så att jag skulle behöva fler konton. Jag måste försöka fixa det till semestern, sommaren. Faktiskt. För jag kommer inte, jag ska inte göra något speciellt nu. Dessa få dagarna jag har kvar. Jag har idag. Så ska jag och mamma träffas imorgon med att mamma, nu skulle vi se här. Mamma vill ut till triangeln. Men jag behöver rening. Men det skulle jag kunna ta nu. Så skulle, det hade faktiskt varit mysigt att åka ut till triangeln. Gud vad det var så att säga. Och sen handla där efteråt. Mamma har fått presentkort på Malmö City. Så mamma kollade faktiskt, jag vet inte om mamma har kollat upp det själv. Har lite svårt för att hon har gjort det. Men skitsamma hon sa det. Jag hörde på att hon var skitstolt. Jag har kollat upp själv. Men skitsamma. Men hon sa att det var jättemånga affärer som hon kunde utnyttja på det här presentkortet. Så det är jättebra. Det är riktigt nice. Det är riktigt nice. Och nu, alltså seriöst. Vad är det för dag idag? Det är fredag. I onsdags. Jämte till min sökning till lägenhet i Kristianstad. Jag har över 2000 poäng nu. Så fattar ni hur stolt jag är. Nu börjar det. Nu ska bara folk flytta därifrån hem till området. Jag vill bo på också. Ut med er. Annars är det lite svårt att flytta när inte någon flyttar ut. Men desto mer poäng man har, desto bättre är det. Och jag har ju här på denna, genom denna kommunen också. Man måste uppdatera, genom denna kommunen måste man uppdatera 2 gånger om året. Eller desto mer man loggar in på deras hemsida, desto längre fram. Skitsamma, där har jag ju hur mycket poäng som helst. Så att jag skulle ju kunna ta och börja söka lägenhet. Jämt till idag och bara få en när som helst. Seriöst. Alltså faktiskt. Men jag vill inte bli kvar här. Jag vill faktiskt inte det.
Där är ju ett annat ställe som är i samband med kommunen. Det går lite på hur man bor jämte till buss och sånt. Men då måste jag betala busskortet själv. Och det gör jag inte bara för att komma till jobb. Hej, nej. Nej. Men det hade varit skönt att få byta lägenhet. Alltså, så är jag. Inte för, på grund av kostnad har inte med det att göra. För jag kommer inte billigare undan. Då måste jag bo ett skrymsle seriöst. Och det vill jag inte. Nej, men det ska bli skönt att flytta till Kristianstad faktiskt. För jag vill inte bli kvar här. Men jag hade kunnat lätt få en lägenhet utan problem. Utan problem. Faktiskt. Jag har dem kvar för att om jag nu vill flytta tillbaka, om det inte funkar så har jag en backup. Men jag hoppas att det kommer fungera bra. Men jag är ju som jag har pratat om tidigare också, jag är ju lite inne på och sätta upp mig jämte till Lunds kommun också. Men jag måste fråga min kontaktperson för hon har mer koll på den situationen jämte till kostnad. För där måste man betala någon liten summa. Jag vet inte om det är en gång per månad eller en gång om året, en klumpsumma. Jag har ingen aning där. Eller om det är kanske per halvår kanske. Men då måste man kolla upp vad det kostar först. Men jag ska flytta först. Och sen vill jag nog börja spara om jag har råd. Jämte till Lund. För om jag inte vill flytta tillbaka hit här, höll jag på att säga var jag bodde någonstans. Så är det närmast att genom Lund. Faktiskt. Och där är bra bussförbindelser också. Jämte till alltså utkanten av Lund. Med stadsbussar och sånt. Så att det är ungefär som i Kristianstad. Eller Malmö. Alltså liksom så här. Men jag vet inte varför jag förstår inte varför jag inte skulle vilja bo i Malmös kommun. För är det bara för att jag inte hittar kanske? Kan det vara så lätt? För Lund tycker jag är mysigare. Den är en mysig stad. Men jag kan inte bo där nu jämte till mamma. Och jag har inga poäng heller. Jag kan inte börja söka där. Det är ju också liksom. Jag är ju 2000 poäng. Jag vet inte hur mycket det blir per. Hur länge. Hur många år jag har väntat på det. Vad är det? 300. Någonting. Per år, alltså dagar. Så det är en poäng per dag. Så det är ju ändå någon när jag har stått i kö. För att få upp till 2000. Alltså, är så glad över de här poängen. Alltså seriöst. Seriöst. Oh my god. Jag kanske får se en lägenhet till i år. Jämt till situation. Om det är någon som vill flytta ifrån. Nu är det ju bara ett område jag söker på ju. Så nu kommer det ta längre tid. Och jag är medveten om det. Men jag känner också lite så att. Jag väntar hellre. Än att ta ett annat område. Och sen vantrivs jag. Nej. Jag kanske vantrivs här också. Men. Jag älskar ju området. Alltså jag blev så kär i området. Det var liksom bara. Om jag inte. Om jag. Alltså jag hade liksom. Kunnat. Planera in random stuff. Att jag bara. Så nu åker jag till Kristianstad. Jag har pengar. Jag har busspengar. Det är bara till tutta och köra. Det är bara tiden jag måste räkna med. Jämte till att det tar så lång tid att komma fram. Och sen liksom. Och bara flumma liksom. Och sen har jag ingenting att gå till dig. Jag kände lite så. Vad var det nu? Början på december förra året. Jag vill bara åka till Kristianstad och gå och mysa. Men jag kan inte liksom gå hem. För jag har inget hem där. Vad ska jag då gå i stan för? Jämte till Kristianstad. Alltså liksom nej. Nej.
Men detta får bli uppdateringen idag. Jag har pratat i 15 minuter. Så jag ska chilla. Jag ska mysa. Jag ska känna att jag har semester idag. Söndag, måndag, tisdag. I och med att jag ska göra saker och ting imorgon så känner jag liksom att det är inplanerat. Där har jag inte semester. Så jag har från och med, det som idag och sen söndag, måndag, tisdag, de 3 dagarna. Jag ska hålla, det enda jag ska göra, om det är så att jag känner liksom plocka undan lite och alltså så här fixa dona. Men jag ska inte göra något jätteintensivt. Så jag ska försöka hålla diskningen i schack och komma igång lite med där. Jag har ju planerat in tvätt och städ på torsdag till exempel. Och, alltså lite så. Så att jag kommer igång lite med det. Men jag ska inte tvätta torsdagar. Det var bara för att den här på grund av att jag ville känna att jag kunde mysa ordentligt jämt till min semester. Men det ska bli skönt att börja jobba också. Och skönt att komma igång lite med träningen. Oavsett om det blir hemma eller på gymmet. Faktiskt. Nu börjar jag känna att jag behöver komma igång med det. Det är jätteskönt att liksom känna någon längtan till det också. Men jag skulle ju avsluta. Så nu avslutar vi. Vi ses imorgon med en ny uppdatering. Ha en bra eftermiddag. Förmiddag, eftermiddag, kväll.